Det är ju frågan som alla ställer sig, och det är också väldigt många internationellt som jobbar för att förhindra ett världskrig, men också ett regionalt storkrig. Nu är ju frågan hur Israel kommer att svara på den här attacken, och det är också det som kommer att avgöra den fortsatta utvecklingen. Och Iran har ju i sin tur sagt att vad Israel än gör så kommer de att svara igen ännu hårdare. Det är svårt för världen att ha ögonen på flera olika konflikter och krig samtidigt. Det kan ju också just nu innebära att det blir något lugnare för befolkningen i Gaza, eftersom Israel har flyttat ut flera trupper. De håller på att omgruppera, de pratar om att de förbereder för en invasion av Rafah i södern. Men eftersom vi inte är i Gaza, eftersom vi inte får tillträde dit, så är det ju också väldigt vanskligt att uttala sig om hur människorna där har det. Det man kan säga är att de inte har det bra, och det har de inte haft på över ett halvår. Ja, någonting mera kommer att komma, men det är ju det alla väntar på att få veta vad exakt det kommer att bli. Iran pratade ju i nästan 2 veckor om att de skulle hämnas på Israel för att Israel anklagas för att ha legat bakom attacken mot ett iranskt konsulat i Damaskus i Syrien. Så någonting mera kommer att bli, men vad det kommer att vara är ju 10 000 kronors frågan.